hej och välkommen till vår svenska podd. Kul att du lyssnar idag igen. Idag pratar vi om ett ämne som låter nästan magiskt och som intresserar väldigt många. Jag ställer dig en fråga direkt. Kan man verkligen lära sig svenska i sömnen? I sömnen, alltså bara sova och nästa morgon tala bättre svenska? Det låter ärligt talat för bra för att vara sant. Precis, det tror många. Kanske har du också hört det eller till och med testat. Bara spela upp ett ljud, somna och hoppas att din svenska blir bättre av sig själv. Ja, jag har faktiskt redan funderat på det. Och nu kommer det ärliga svaret. Nej, du kan inte lära dig svenska direkt i sömnen. Okej, det är först lite besvikande. Ja, kanske. Men nu kommer den del som är mycket mer spännande. För även om du inte lär dig i sömnen finns det något som är nästan starkare. Nu är jag nyfiken. De viktigaste stunderna är inte själva sömnen, utan minuterna direkt före och direkt efter. Alltså före insomningen och efter uppvaknandet? Precis. Det är stunderna när din hjärna är extra mottaglig. På kvällen lagrar du information. På natten bearbetar hjärnan den. Och på morgonen kan du aktivera den direkt. Det låter nästan som ett system. Det är ett system. Och om du använder det rätt kan du förbättra din svenska mycket snabbare. Helt utan krångliga metoder. De flesta gör just här ett misstag. De letar efter ett trick för sömnen. Men de ignorerar de starkaste stunderna runt sömnen. Alltså tittar de på fel ställe? Precis. Och just det ändrar vi idag. I det här avsnittet visar jag dig vad som verkligen fungerar. Vad du ska göra före sömnen. Vad du kan göra under tiden om du vill. Och vad du måste göra på morgonen för att ditt lärande ska fungera. Alltså konkreta steg som man kan använda direkt. Precis. Ingen teori, ingen magi, bara enkla rutiner som alla kan göra. Och innan vi börjar, en kort sak till. Vi har skrivit vår första bok. Den handlar om korta, spännande berättelser från vardagen. Precis som här lär du dig där hur människor verkligen pratar. Enkelt, klart och naturligt. Du kan använda de här berättelserna perfekt i din kvälls- och morgonrutin. Länken finns i kommentarerna. Och nu börjar vi. För idag handlar det inte om frågan om du kan lära dig i sömnen, utan om hur du använder din sömn för att bli riktigt bättre på svenska. Jag är nyfiken. Perfekt. Då går vi till första kapitlet.